Välkomna till pingstandakt. Temat är den helige anden. Och jag läser ifrån Johannes evangeliet kapitel 7, verserna 37 till och med 39. På högtidens sista dag och största dag ställde sig Jesus och ropade: är någon törstig, så kom till mig och drick. Den som tror på mig, ur hans inre ska flyta strömmar av levande vatten. Som skriften säger. Detta sade han om anden, som det som trodde på honom skulle få. Ty ännu hade anden inte kommit, eftersom Jesus ännu inte hade blivit förhärligad. Pingsten är ju på många sätt glädjens och kärlekens högtid. Vanligtvis så kan många bröllop äga rum vid pingsttid. Men framförallt så är det den helige andes tid. Den helige ande, Gud här och nu, som vill fylla oss med liv, med tro, hopp och kärlek. Det här med helige ande, det är inget nytt påfund. Det går som en röd tråd genom hela Bibeln. Från skapelsens morgon, när gudsvinden svävade över vattnet, till profeterna, kungarna, prästerna som fick motta den helige ande, till Jesu tillblivelse, till den första pingsten då kyrkan föddes och lärjungarna blev fyllda av helig ande och kraft. Och den helige ande syntes som en eldslåga ovanför lärjungarnas huvuden. Till Bibelns sista bok, Uppenbarelseboken. I den står det att Gud en dag i det framtida Jerusalem ska bo mitt ibland sitt folk. Och från Guds tron så ska det strömma livets vatten som ska fylla hela skapelsen med liv och Guds närvaro. Dagens evangelium utspelar sig under lövhyddohögtiden. Det här är en judisk glädje- och tacksamhetsfest och högtid. Till minne av ökenvandringen då Mose ledde sitt folk genom öknen. På hebreiska så kallas den här högtiden för sukkot och det betyder hydda. Och det är därför att under ökenvandringen så bodde man i enkla tält eller hyddor gjorda av kvistar. Än idag när man firar lövhyddohögtiden så bygger man enkla lövhyddor. Och det ska vara glest i taket med trädgrenar för att man ska kunna ana stjärnorna på natthimlen. Och det här är en påminnelse om hur skört och hur glest livet kan vara. Och den här bräckliga hyddan man byggt, att livet är bräckligt, men att Gud är nära och närvarande även i det sköra och bräckliga. Och därför så kan vi vara trygga. På templets tid och Jesu tid så hade man en vattenösningsceremoni. Man hämtade vatten i Siloadammen och bar med sig upp till templet. Och så hällde man ut det här vattnet vid offeraltarets fot. Och det här gjordes under lovsång och dans och stor glädje. Och så för att komma ihåg det som står hos profeten Jesaja i kapitel 12,
vers 23. Jublande skall ni ösa vatten ur frälsningens eller räddningens källor. En påminnelse om att Gud är källan till allt liv och till räddning från det som håller oss fånget. Lövhyddohögtiden pågår i 7 dagar och på 7:e dagen så firas Hosanna Rabba. Det stora Hosiannat, stora Hosianna-dagen, Hosanna. Hosanna kan både vara ett kyrie och ett gloria. Det är både ett rop på hjälp och förbarmande. Gud, hjälp oss, rädda oss. Och ett ära, en lovsång till Gud, livets Gud, som är stor i nåd och barmhärtighet. Sedan på den 8:e dagen då fullbordas festen eller högtiden. Och då blickar man framåt. Och man lever i hoppet. Att en dag ska Gud göra allting bra igen. Och Gud ska åter bo mitt ibland sitt folk och fylla hela skapelsen med liv. Sista dagen, det är då Jesus ropar: är någon törstig? Kom till mig och drick. Den som tror på mig, ur hans inre ska flyta strömmar av levande vatten. Och detta sade han om anden, om Guds ande, som ges som en gåva till den som tror. Tro, vad är det? Ja, det handlar inte om känslor eller att jag ska kunna och förstå allt om Gud. Det här handlar om den som vänder sig till Jesus med sin törst, sin längtan, sitt hopp. Anden är också kopplad till dopet. Då vi får den helige ande som gåva, som vår livs-GPS, som vill hjälpa oss på vår ökenvandring och vandring genom livet. Både när livet är toppen och när livet är botten. Så att du och jag kan få växa i tro, i tillit, i hoppet och i kärleken både till Gud och våra medmänniskor. Ja, och hela skapelsen för den delen. Så vi kan påminna oss om löftet att Gud är nära, även i det sköra och bräckliga. Och på så sätt så är ju pingsten både glädjens och livets högtid. Men framförallt den helige andes högtid. Den helige ande som också kallas för hjälparen och livgivaren. Gud här och nu som väcker vårt hopp, vår tro och kärlek. Låt oss be. Kom helige ande och förnya hela din skapelse. Väck lovsång i din kyrka. Och fyll oss med helig glädje. Du som lever och verkar med Fadern och Sonen från evighet till evighet. Amen.